Bitch! You flames. I'm filming. All that remains. Ah, det kommer gå sönder! Ja, så jag har den i handen! Ah, det kommer jag göra! Jag kan stava! Jag kan stava! Ja, men inte idag, det är det. Nej! Ge mig en. Vi kan inte bli nu. Ballong heter mig.